Historiskt remissvar. Mäklarsamfundet och FMF är överens om ny tvistlösningsnämnd. Mäklarsamfundet Update har träffat årets mäklarprofil, Elisabeth Fågelström. Förändrade amorteringskrav påverkar bostadskonsumenterna, enligt Mäklarsamfundets medlemspanel. Bostadsbristen och situationen på bostadsmarknaden skapar oro i konsumentledet och ställer högre krav på bostadsmarknadens aktörer. Nya EU-direktiv slår fast att konsumenter har rätt att pröva tvist gentemot mäklare utanför domstol. Huvudalternativet ARN, Allmänna reklamationsnämnden, föreslås fortsätta vara den nämnd som konsumenter kan vända sig till. Men i och med det nya EU-direktivet finns också möjlighet för de branschdrivna nämnder. Mäklarsamfundet och FMF har därför i ett gemensamt remissvar föreslagit att den redan existerande Fastighetsmarknadens reklamationsnämnd, FRN, med viss anpassning skulle kunna godkännas som ett specialiserat alternativ till den mer generella ARN. Vad blir bättre med ett förbättrat FRN jämfört med ARN? Det gynnar både konsument och mäklare som får en instans att vända sig till där man bara behandlar den här typen av frågor. För vår del är det jätteroligt att det är FRN som ligger till grund för det vi ska bygga tillsammans i branschen. FRN har ju en väldigt lång och viktig historia inom Sveriges mäklarkår. Mäklarsamfundet och Fastighetsmäklarförbundet har aldrig tidigare undertecknat ett gemensamt remissvar. Hur kommer det sig att ni gör det nu? Ja, i tider av oro, bostadsbrist, snabbare affärer, budgivning är det oerhört viktigt att det blir tydligt att vi tar ett ansvar i branschen för att säkra kvaliteten, hjälpa konsumenterna till att göra en trygg och bra fastighetsaffär. Och det är branschens ansvar och därför gör vi det här tillsammans. Ja, uppdraget att vara vd för Mäklarsamfundet är naturligtvis mycket lättare när det finns den här enigheten mellan de olika medlemsorganisationerna. Och det här är ett steg mot en mer enad bransch och det gör att det känns jätteroligt. Så det är ett tillfälle vi ska fortsätta spinna vidare på och dra nytta av. För det gynnar alla fastighetsmäklare i branschen. På årsmötet i Åre korades Elisabeth Fågelström till årets mäklarprofil 2014. Mäklarsamfundet Update har träffat den glada vinnaren och frågat henne om hennes arbete för bättre arbetsvillkor i branschen. Hur känns det att ha fått utmärkelsen årets mäklarprofil? Helt fantastiskt. Jag blev ju helt otroligt glad. Det var superstort. Jag trodde inte att jag skulle vinna och sen när Ingrid Eiken säger mitt namn så redan innan så klappade hjärtat jätte hårt och fort och sen så fortsatte det att klappa så jag höll på att få en hjärtinfarkt av glädje där. Jag blev verkligen jätteglad och stolt och ja, superhäftigt. Mm. Hur har tiden nu efter utmärkelsen sett ut? Har påverkat dig någonting? Ja, först samma kväll så tror jag fick 200 stycken kramar. Så det var ju jättehärligt att få att bli uppmärksammad av inte bara de egna kollegorna utan branschkollegorna. Och att det var så roligt att se och märka att alla i branschen uppskattade frågeställningen som jag var nominerad och vann för. Det gladde mig väldigt mycket för de här frågeställningarna inom personalfrågebiten och ledarskap och arbetsgivarfrågorna, de har ju varit av lite underordnad betydelse under ganska många år och nu är de verkligen uppe på agendan. Ja, vad har du för planer för att jobba vidare med det du gör? Arbetsgivarfrågor, arbetsförhållanden och löneutveckling och så? Det är ju massor kvar att göra. Till exempel, jag tror att en viktig orsak till att branschen har så pass hög personalomsättning. En del av förklaringen till det är ju att vi är ännu inte framme när det gäller att ta hand om de nyexade på ett riktigt bra sätt. För man kommer från högskolan och man har visserligen fina kunskaper med sig från högskolan, men de ska ju översättas till hantverket, fastighetsmäkleri. Och den där översättningen, den är ju vi som arbetsgivare som måste hjälpa dem med.
Och det är ju inte bara att liksom vara snäll och trevlig som arbetsgivare, utan det kräver ju struktur, det kräver checklistor, det kräver uppföljningssamtal, alltså en väldigt, väldigt bra introduktion. Och uppföljningssamtal, mål- och utvecklingssamtal, en utvecklingsplan och så vidare. Och där är vi inte framme, utan där har vi hela branschen mycket kvar att göra. På olika nivåer såklart, men det finns massor kvar att göra där. De första åren är ju svårast när man kommer ut som fastighetsmäklare. 1-3 år så är det många som slutar. Hur jobbar du i branschen för att hålla kvar dem tills de har nått det här att de har ändå etablerat sig och lärt sig att applicera sina studiekunskaper på i verkligheten? Mm. Jag tror att det där är kombinationen bra praktik, god introduktion i kombination med garantilön. Vi har infört 12 månaders garantilön över hela riket. Och det innebär att har du tryggheten med en garantilön och sen provision på toppen i kombination med att du blir väl introducerad, där tror jag du har en av nycklarna. För är du trygg och kan betala dina räkningar samtidigt som du då får en vettig introduktion som är strukturerad, då tror jag man har förutsättningar på ett helt annat sätt än om man blir stressad efter att man, oj, efter 3 månader så förväntas jag och hjälp, jag har ju inte ens några fastigheter inne till försäljning, och stressen kommer igång ganska snabbt och man kan ju inte ens hantverket efter de första månaderna, utan det krävs lite lång tid. Eller det krävs längre tid än de flesta chefer förväntar sig idag, tror jag. Så jag tror att från arbetsgivarhåll så måste vi också bli mer uthålliga. För de flesta som läser är kring 20. Och då har man inte med sig så väldigt mycket arbetslivserfarenhet och inte så mycket livserfarenhet heller. Därmed inte sagt att man inte kan bli vansinnigt duktig mäklare trots att man är 20. Men vi som arbetsgivare måste ju hjälpa de här unga personerna att komma in och komma igång och lära sig hantverket. Och det tror jag är en bra kombination. En trygghet i form av en garantilön och strukturerad introduktion och uppföljning som jag var inne på. Så det är inte rocket science egentligen, utan det är rätt handfasta råd och liksom kroka arm med de här nyanställda och inte släppa dem vind för våg och förvänta sig att man kan en massa saker med automatik, utan ta hand om ordentligt så tror jag man kan skörda frukten på ett mycket bättre sätt än om man släpper någon för tidigt. Hur tror du ett sånt arbete skulle påverka konsumenternas syn på fastighetsmäklare? Jag är helt övertygad om att det ger fina effekter. För någon som får, jag skulle säga att kunskapen får man ju egentligen från skolan, men sen ska man ju översätta den i verklighet. Den som har fått hjälp att kunna tillämpa sina kunskaper, den kommer ju i slutändan att ge kunden ett mycket, mycket bättre resultat, såklart. Och trygghet syns ju också. Är man orolig när man talar med en kund, det syns ju på något sätt. Om man utstrålar, och man kanske till och med förlorar affärer för att man utstrålar detta. Så att det är klart att trygghet och kunskap och så småningom erfarenhet, det blir ju kunden, det kommer ju kunden till godo. På något vis så tror jag det genererar fler och bättre affärer, och kunden får ju högre kvalitet också. I början av november frågade Mäklarsamfundet sin medlemspanel hur det bedömer det politiska och ekonomiska läget som är just nu. Vad visade undersökningen? Undersökningen visar ju att det finns vissa av de ekonomiska och politiska frågorna som spelar väldigt stor roll för de lokala mäklarna på de lokala marknaderna. Bland annat så visar, vi ställde en öppen enkel fråga, har regeringsskiftet påverkat din lokala bostadsmarknad? Och där var det väldigt tydligt, uppemot 40% svarade att de har märkt en viss skillnad i sin lokala bostadsmarknad, medan 38% svarade att nej, det har nog inte blivit så stor skillnad. Dock tycker jag att det är värt att ta i beaktande, det är en viktig fråga och det sänder en viktig signal. Tittar vi på fråga nummer 2 som handlade om räntan och hur framtida räntor kommer att påverka lokala bostadsmarknader, så var det hela 46%
av de tillfrågade som bedömde att räntan och framtida räntebesked är den faktor som spelar riktigt stor roll på en lokal bostadsmarknad. Den tredje frågan värd att nämna handlar om amorteringskrav, framtida amorteringskrav. Även där var det långt över 40%, 44%, som bedömde att det var en av de absolut viktigaste faktorerna som påverkar den lokala bostadsmarknaden. Undersökningen skickades ju ut efter Riksbankens räntebesked, men innan Finansinspektionens amorteringskrav. Hur tror du det påverkar ert resultat? Jag tror absolut att det påverkar resultatet, och det på något sätt ger ännu mer styrka åt resultatet på frågan om hur stor påverkan amorteringskrav har. Om det är över 44-45% nästan som hävdar innan Finansinspektionen hade kommit med sitt besked att det här är en otroligt viktig fråga för bostadsmarknaden, så kan man ju tänka sig att den frågan hade dragit iväg ytterligare om vi hade ställt frågan efter att vi hade fått beskedet från Finansinspektionen. Vad bidrar man med som medlem om man är med i medlemspanelen? Man bidrar ju med statistik, svart på vitt, det underlag som vi på Mäklarsamfundet behöver för att kunna skapa debatt och väcka intresse för våra frågor. Tittar vi här till exempel på det ekonomiska och politiska läget, så är det ju helt tydligt att våra mäklare bedömer att räntans utveckling och framtida amorteringskrav kommer att spela en otroligt stor roll för utvecklingen på bostadsmarknaden. Och när vi väcker debatt och opinion så använder vi oss alltid av tydliga underlag, färsk statistik, och det är det man bidrar med som medlem, och det är ju superviktigt såklart. Vill du också vara med och påverka samhällsdebatten och nå ut med din expertis till beslutsfattare? Logga in på Mäklarsamfundets hemsida och skicka in din intresseanmälan för att vara med i medlemspanelen.